Klockan 19.13 har nyss vänt på korvarna. Nu är snart klara nu. Jag berättade i förra filmen att jag hade lockat en film privat. Men sen gjorde det offentligt som kom på rätt ställe. Men den kom i alla fall då förstås fel. För det är från med man har lagt in den offentligt som den kommer upp. Så den kommer ju få filmer härifrån då, fast jag gjorde den innan. Och det kommer jag ihåg nu när för jag har varit med om det förut. Nu är det dags att äta, så jag hämtar sen på ketchup och mjölk. Jag sitter här lite. Det blir skönt. Katten åt innan, alldeles nyss. Hej då.